Nu ikväll fick min mamma ett samtal från ett dolt nummer. Och när hon svarade så sa rösten i telefonen: hej, det är polisen. Sitter du ner, Eva? Och mamma satte sig och sa: ja, jag sitter ner. Och så sa polisen att din dotter Therese har varit med om en bilolycka. Och vi skulle behöva att du kommer till sjukhuset och identifierar kroppen. Förstår ni vad som hände med min mamma där? När min mammas värld liksom rasar samman. När hon precis får reda på att hennes dotter har dött i en bilolycka. Och sen när hon ringer till mig, alltså får hon bara slänger telefonen när hon pratar med polisen. Hon bara slänger telefonen till sin sambo. Och när hon får höra min röst, och hon bara: Therese, lever du? Alltså, förstår ni min mammas röst då? Hur hon låter när hon precis har fått reda på att jag har dött. Och sen inser att hon har blivit lurad. Alltså. Det blir värre. Och varje dag så är det människor som kommer hem till mig. Inte en person, inte en gång om dagen. Ungefär mellan 5 och 10 gånger per dag så är det olika människor här, knackar på. Det står konstant människor och tittar in i min lägenhet från gatan. Direkt jag går förbi ett fönster på dagarna så är det folk som står utanför och skriker och hoppar. Varenda gång jag kommer hem så ligger det saker utanför min brevlåda eller min dörr. Alltså, det är inte presenter varje gång. Det är inte bara folk som kommer och skriver lappar och ger mig saker, utan det är lika ofta folk som lägger hamburgare utanför, eller de ställer grejer utanför min dörr, så när jag öppnar dörren på morgonen så bara ramlar det typ cola över hela. Alltså, och varje dag så läser jag på Twitter andra YouTubers som skriver att snälla sluta komma hem till mig. Snälla sluta plinga på hem hos mig. Snälla sluta ring mig. Förstår ni nu varför jag vill vara anonym? Ens fans kan vara precis lika jävla vidriga som ens rabiata meningsmotståndare som vill kasta sönder dina fönsterrutor. Och till skillnad från den här tjejen hade jag nog inte varit lika tolerant. Nej, jag hade nog velat slå in deras skallar med en trubbig ände på den här, så att jag tekniskt sett inte kan åka dit för mord, men ändå lyckas bevisa en poäng. I och för sig så hade jag nog åkt dit för misshandel. Vilket suger kuk. Jag hade hamnat i slagsmål varenda jävla gång något kukhuvud kommer till min dörr och vill be om en autograf. Sen hamnar jag i häktet och kan inte göra videos. Vad fan vore poängen med det? Till skillnad från henne så hade jag haft en hink med piss vid mitt fönster som jag kan hälla på idioterna som står utanför och behandlar den som ett jävla cirkusdjur. Inte det definitionen av objektifiering? Någon slags pervers idé om att bara för att många vet vem du är så slutar du vara en person och blir istället ett objekt som man kan behandla annorlunda. Hade du ställt dig utanför någon annans fönster på det här jävla sättet så hade det inte varit lika okej. Och du förstår nog varför. Fler människor sökte till Paradise Hotel än lärarprogrammet. Det här säger inte bara någonting om hur mycket våra politiker har skitit ner läraryrket. Vi snackar om usla löner i ett otacksamt jobb där du dessutom måste tåla att få stryk av dina elever. För enligt den rådande makten kan läraryrket tydligen jämföras med att vara polis. Säg inte bara någonting om hur lite vi värderar lärare. Det säger dessutom hur mycket vi värderar kändisskap. Om tillräckligt många vet vem du är så räknas det som framgång av någon anledning. Troligtvis för att vi som kollektiv är ganska rädda för döden. Så för att försöka lura döden så skaffar vi antingen barn för att leva vidare på så sätt. Eller så blir vi kända för att leva vidare på så sätt. Man skapar något som är större än sitt liv för att på det viset kunna leva för evigt. Men de flesta människor blir inte kända. Och ifall man inte kan åstadkomma något av det vanligt eftersträvda så får man väl nöja sig med det näst bästa och börja följa efter dem som gör det. Du kan numera bli en kändis för att du knullar i tv. Folk idoliserar dig och ser upp till dig för att du uppfyller en grundläggande funktion med mänsklig biologi. Att använda ditt könsorgan. Vi hade lika gärna kunnat göra folk kända för att de fiser eller äter. Vad säger det om vårt tillstånd som civilisation? Det är ironiskt att ett samhälle som utger sig för att vara en humanitär stormakt där solidariteten råder samtidigt marinerar så fullständigt i narcissism,
isolation och total jävla ytlighet. Vi är mer sammankopplade än någonsin, samtidigt som vi är mer isolerade än någonsin. Vi ser varandra genom skärmar och då ser vi även varandra som objekt på skärmar. Sverige mäter solidaritet i hur mycket skuldslavar och konsumenter man kan importera från andra länder. Ju mer du köper, desto bättre. För det gynnar dem som redan har mer än dig. Däremot är det inte bra ifall du tror att du duger, för då blir det svårare att sälja meningslös skit till dig. Vare sig det handlar om skönhetsideal, märkeskläder eller religion. Konceptet är detsamma. Du måste tro att du har brister som behöver lösningar. För du är inte skit! Och därför ser du upp till människor som är skit. För samhället har lärt dig att du är skit. Hela konceptet med auktoritet är att sanningen finns i andra människor och inte i dig själv. Så du ska inte gömma dig. Du ska bara komma ut i det öppna så att de får det lättare att kontrollera dig. Överallt i samhället uppmuntras man till att ha sitt riktiga namn. YouTube ska kopplas ihop med Google+, där man ska ha sitt riktiga namn. Så att YouTube-kanalen kan ha det med. Och sen ska det kopplas ihop med ens andra online-personas som Twitter och Facebook, där man måste ha sitt riktiga namn. För annars kan ditt konto åka ner ifall någon bara orkar anmäla det. Och så säger de här privata företagen, Facebook säger, att bristen på anonymitet ska förhindra att trakasserier händer. När det uppenbarligen händer för att man viker ut sig så jävla mycket. Men när då? Lösningen på trakasserier är ju att ha riktiga namn överallt. För då blir ju inte potentiella offer lättare att hitta. Gissa vilka de fick mest kritik ifrån. Utsatta transor och misshandlade kvinnor som tvingas använda anonyma alias för att gömma sig från sina förövare. Men Facebook säger att det handlar om trygghet. När det egentligen handlar om att sälja din personliga information vidare till andra företag så att de kan tjäna ännu mer pengar på annonser. För hur tror du de byggde sin förmögenhet? Surprise! Du har blivit en produkt. Och att man underlättar för det kommande övervakningssamhället skadar ju inte heller, för vilket företag skulle vilja bli fiende med regeringen? Om något så är det en ganska bra kontakt att ha där man gör tjänster och gentjänster. Är det inte otroligt att vi lever i ett PK-samhälle där åsiktskorridoren är så snäv att SD kan bli tredje största parti bara genom att ta i en enda fråga? Ni vet hur känsligt det är att ta upp vissa ämnen i vardagliga sammanhang. Ni vet vilka tabun det finns i det svenska samhället. Och ändå bryr sig folk mindre än någonsin om FRA, datalagring och all den här skiten som Edward Snowden avslöjade. De tänker, den som har rent mjöl i påsen. Det handlar inte om att ha rent mjöl i påsen. Det handlar om att beroende på vilket perspektiv makthavaren väljer att ha så kan det du har i påsen antingen vara mjöl eller heroin. Det handlar inte om att ha rent mjöl i påsen. Det handlar om hur de kan framställa dig. Och hur de kan införa regler som de sedan missbrukar. Här är ett exempel. Polisen stormade in i min lägenhet och säger att jag är misstänkt för hets mot folkgrupp för något jag ska ha skrivit på Facebook. Men de berättar aldrig vad det är jag ska ha skrivit. När de är i min lägenhet börjar de helt plötsligt prata om skattebrott när de rotar omkring bland mina underkläder. Utöver detta tog de med sig hennes dator, ett antal telefoner och de åkte även till hennes arbetsplats och beslagtog hennes chefs pekplatta som används för att hantera kundbokningar i hans frisörsalong. De kan alltså förstöra någons inkomst enbart utifrån en misstanke. En misstanke som inte ens behöver vara befogad. Nu, vissa säger att den här historien är fake. Att den här kvinnan inte är pålitlig. Det är mycket möjligt. Men här är poängen. Även om just hennes historia vore fake finns det andra människor som delat med sig av liknande erfarenheter. Och just nu görs det en utredning för effektivare husrannsakan. I takt med att regeringen blir räddare för sin egen befolkning kan sånt här komma att bli vanligare i framtiden. Det är redan vardag i andra länder. I Holland hälsade polisen på invandringskritiska twittrare och bad dem dra ner på sina inlägg. I Tyskland har man gjort husrannsakan på grund av rasistiska inlägg på Facebook där vissa har uppmanat till våld. Har de här människorna skrivit vidriga saker? Absolut. Men kommer ni ihåg mannen som blev åtalad för hets mot folkgrupp för att han jämförde ett böneutrop med ett åsneskri på Facebook? Han blev inte dömd i slutändan, men han fick ändå genomgå rättegång. Och hade de velat så hade de kunnat ta ifrån honom hans dator i flera månader under tiden. Jag tror inte jag behöver förklara för er hur jävla jobbigt det skulle vara att bli fråntagen sina prylar som man använder varje dag
för att arbeta och sammankoppla med andra människor. Det räcker med att det finns misstanke om brott. Och folk blir anmälda för löjliga saker hela tiden. Det räcker med att kritisera religion nu för tiden. Är det inte dags för Sveriges befolkning att börja bry sig om övervakningssamhället nu? Eller har ni totalt missat anledningarna till att folk har varit anonyma genom historien? Det är inte alltid för att de gjorde olagliga eller omoraliska saker. George Orwell hette inte George Orwell. Voltaire hette inte Voltaire. Ändå har vi debatten om näthat i samhället. Det snackas om vilket demokratiskt problem det är med de farliga nättrollen som skriver elaka saker på nätet. Jag vet inte. Jag tycker det är mycket farligare att kräva att alla ska skriva under med sitt namn på allting jämt. Jag tycker det är farligare med idén att man inte ska kunna få delta i en seriös debatt ifall man inte kan tåla att få sitt liv förstört. Och vissa av er kanske undrar, hur kan man få sitt liv förstört ifall man säger saker som inte är olagliga? Jag har gjort en video om åsiktskorridoren. Du kan ju kolla på den. Den har ett antal exempel på det. Och som vi ser här så behöver det inte ens handla om seriösa debatter kring samhällsviktiga frågor. Den här bruden snackar om smink. Det är inte provocerande att prata om smink. Gissa vad som då händer med folk som pratar politik. Folk borde uppmuntras till att vara anonyma just på grund av att sånt här händer. Sverige har på fullt allvar seriösa samhällsdebatter där man säger att ingen borde kunna vara anonym. Men i praktiken så innebär det självcensur. Titta på Therese Lindgren. Hon censurerar sig själv nu. Hon vill inte vara som hon har varit på internet tidigare till följd av implikationerna. Och andra vågar säkert inte börja med liknande saker just av den anledning att sånt här händer då. Brist på anonymitet är det som egentligen förstör demokratin. Jag tror jag föredrar anonyma provokatörer som man kan blocka i värsta fall ifall de skulle gå för långt framför övervakningssamhället. För när någon skriver något elakt på internet så är det faktiskt ofta så enkelt som att bara inte bry sig om någons åsikt på internet. Men när folk börjar komma hem till dig och invadera din privata sfär, det är en helt annan sak. Anonymitet tvingar människor att lägga fokus på idéerna som framförs och inte vilken adress budbäraren har. Och det är därför de inte vill att du ska kunna vara anonym. För det värsta de vet är att behöva bemöta argumenten. Att behöva titta över källorna. Då kan de inte komma undan med sina personliga angrepp hur länge som helst. Ju längre vi kommer, desto löjligare kommer det bli. Du behöver inte min adress för att kunna säga emot mig. Mina argument blir inte mindre argument. Mina resonemang förändras inte av att du inte vet precis allting om mig och vart jag befinner mig. Mina källor slutar inte vara källor. Skillnaden mellan Sverige och Nordkorea är att i Sverige så behöver ingen hota med lönnmord för att du ska hålla käften. I Sverige så censurerar människor sig själva för att de inte vill uppleva den sociala uteslutningen. Vi lever alltså redan i ett samhälle där självcensur råder och nu vill de göra det ännu värre för dig. När människor utan riktiga motargument gnäller om hur fegt det är att inte skriva under med sitt namn så formar de inte ett samhälle där man fritt kan utbyta idéer. De formar ett samhälle där konformismen blir ännu starkare och folket ännu ängsligare. Folk borde uppmuntras till att vara anonyma just för att stärka demokratin.